I dagens avsnitt får vi titta på det senaste tillbehöret till min motorcykel. Det här är det senaste tillbehöret. Det är alltså en vindruta. Och som ni ser så är det ingen Kawasaki originalruta. Utan det här är Puig. Jag tror den heter New Generation, den här rutan. Och idag tänker jag berätta vad som är bra. Om det är något som inte är bra med den. Så häng med. När man öppnar paketet till den här rutan så står det att man ska skruva av några skruvar här. Som sitter på stötdämparna. Längst upp. Eller skruvar är det inte, det är bultar. Men ni förstår. Och så ska man skruva på ett par fästen. En liten spacer där. Och så fästet och så en ny bult som är längre. Och göra så på vänster och höger sida. Nu är det så smidigt att när jag fick den här rutan. Då var alltså de här redan påbultade på rutan. Så rutan och de här fästena, de var färdigmonterade. Så det enda jag behövde göra, ser ni den här bulten här inne? Den. Jag skruvade ut originalbulten som satt på vardera sida. Och så satte jag en spacer. Sen satte jag dit den här rutan. Och en ny längre bult igenom. Så man gör det här, det är bara en bult på vänster sida och en bult på höger sida. Och sen sitter rutan på plats. För säkerhets skull så lossade jag även på de här plupparna här. Och kände efter om rutan verkligen satt fast, och det gjorde den. Det här är en helt otroligt enkel ruta att montera själv. Du behöver inte lämna in din motorcykel till någon verkstad för att göra det här. Och det tog mig kanske 10-15 minuter högst att göra detta. Vad tycker jag om den här rutan då? Ja, vi kan ju börja med att säga att den var väldigt enkel att montera. Och det är ju ett stort plus. Jag gillar utseendet. Det har växt för min del. Det är väl kanske inte alltid så roligt med en ruta på en motorcykel. Vissa föredrar den här nakna looken. Jag tycker att själva hojen ser ganska fet ut. Det ser ut som en touringhoj helt enkelt. Och skulle jag vilja köra utan ruta, och då är det ju egentligen bara 2 stycken bultar som man skruvar upp. Och så kan man köra utan ruta då. Som ni ser så valde jag den helt svarta rutan. Jag tror att den heter Dark Smoke eller något sånt där. Det finns en Light Smoke också, och så finns det en helt genomskinlig. Jag tog Dark. Och om du tittar så ser man ser liksom inte igenom den här rutan. Och för mig spelar det ingen roll, eftersom rutan inte är så hög, så att jag tittar inte igenom rutan när jag kör. Och det är så jag vill ha det. Man vloggar, det är inte så kul att filma igenom en vindruta. Så därför så är det bra att den är lite kortare för mig. Sen jag monterade på den så har rutan fått sitta kvar faktiskt. Och varför? Det ska ni få reda på i det här avsnittet. Hösten börjar komma, tyvärr. Och det här motorcykelåret har ju inte varit jättebra. Vi har missat Mälaren runt. Det blev inställt, som brukar vara någon sorts avslutning egentligen på MC-året. Men det är inte det vi är här för att prata om nu. Varken om höstmörker, coronan eller något annat mörker. Utan det jag tänkte att vi skulle prata om, det är den här skärmen. Eller vindrutan. Och idag är det väldigt blåsigt. Så den kommer kanske till sin rätt mer än vad den brukar göra. I vanliga fall när man kör runt 70, 80, 90, då brukar det börja få kännas en hel del mot hjälmen. Kommer man upp i 100 så då känns det ännu mer. Naturligtvis. Den här ser alltså till att jag får mycket mindre vindbrus upp mot kroppen.
faktum är att den här skärmen har lett till att jag ibland kör lite för fort helt enkelt. För jag är van att få visst vad ska man säga, ett visst vindblås mot min hjälm och mot min kropp. Och man har kört så mycket utan en sån här ruta att kroppen på något vis vet att ja, men nu är det ungefär laglig hastighet. Och sen när jag monterade på den här rutan så har det faktiskt blivit så att jag har upptäckt flera gånger att jag har ofrivilligt kört för fort, eftersom vinden som kommer emot mig är ju mycket, mycket mindre. Och jag tycker att den här rutan den gör verkligen sitt jobb. Den är väldigt, väldigt bra. Ska vi ta det lite lugnt på de här vägarna, för det kan vara lite rullgrus här. Jag hoppas att ni ser i bilden hur det ser ut att jag inte tittar igenom rutan, och det är väl tur det, för att man ser ju inte ett smack genom den eftersom den är svart. Utan jag tittar ovanför rutan, och det är precis så jag vill ha det. Och anledningen till att jag vill ha det så, det är för att det är irriterande egentligen att titta igenom en ruta. Jag kan tänka mig om man har en stor touringmaskin och du är ute och åker långt och sådär, och ligger och marschar på en motorväg, att man då kan höja upp rutan så att den är helt framför ditt ansikte. Då skulle jag kunna tänka mig det, men inte att alltid ha en ruta som alltid är fast i den positionen och så hög. Då kör jag hellre någon liten kompromiss. Den här gör ju alltså att vinden nu åker upp ovanför hjälmen. Och här var det faktiskt gus. Fy. Äckligt. Då tänkte jag att vi skulle prova att köra lite landsvägsfart här och se hur den här rutan fungerar då. Och här snart kan vi i alla fall få gasa lite till. Ja, i vanliga fall så brukar ju den här hastigheten ge en hel del mycket vind mot mitt huvud. Men här är det faktiskt en bubbla liksom. Jag känner ingenting. Lite grann upp till på hjälmen kanske. Men kör jag upp huvudet 10-15 cm så är det stor skillnad. Så för mig passar den här rutan perfekt, och jag kan ju berätta att jag är 174 cm lång. Så är man längre än så, då kanske man vill ha lite högre ruta, men för mig passar den här som sagt ypperligt. Men skulle jag nu ha kört det här samma sträcka utan ruta, så hade det varit ganska jobbigt idag med tanke på hur mycket vind vi har emot oss. Så det är ett ganska bra test idag för den här rutan. Är jag nöjd med inköpet, eller ångrar jag det? Jag kan säga så här att jag är väldigt nöjd. Jag fick faktiskt köpa den till och med på lite rea. Så rutan kostade för mig 1000 kronor. Jag lägger en länk till en sida där du kan köpa den här rutan. Precis den rutan som jag har. Det finns ju som sagt också en som är helt genomskinlig. Det finns en som är lite ljusare tonad än den här. Den funkar faktiskt. Rutan funkar.